Tjenare Stumpan, ska du med och dricka hembränt? Tjenare, mitt namn är Måns Milton. Jag är 28 år ung. Jag bor här i Ungsbro. På fritiden gillar jag att bränna eget, ströga Volvo och snusa. Så jävla dyrt med snus nu för tiden. Här är jag då min ögonsten, min Remington. Eller som jag kallar den, The Moose Riper, kaliber 308. Ja, jag har ju alltid varit lite utav en kattmänniska. Ja, jag älskar alla katter utom grannens. Vad gör du med Sengo? Köpsa! Ja, mån jävla kärringen då. Ja, jag har ju varit singel mestadels av mitt liv. Måns Milton, lite mer känsla tack. Ja, men ända sen farsan Cola har jag varit ensam här på gården, inte så lätt. Snälla, lägg av. Ja, det skulle vara trevligt med ett fruntimmer här på gården och det är därför jag söker till bondsökerfru. Skulle ge mig chans att inte dö ensam. Ja, om du känner dig intresserad av mig får du höra av dig till bigdickbonde@gmail.com. Såna här stunder jag lever för.